solen värmer upp vattnet här nere, då lyfts ju den här varma luften. Och då faller den kalla luften från glaciärerna ner. Och det är fruktansvärt. Och om man inte hinner undan då så ligger man risigt. Men varför häckar man där då? Det är en av de mest ogästvänliga platserna på jorden. Jo, det finns mat! Som jag sa, ska vi få bilder? Sådär, vi har Brutus Östling på besök hos oss och vi har haft en föreläsning som var fullsatt ikväll. Tack för det första för föreläsningen. Tack själv, det var kul. Härligt. Du, vad heter det? Vi tänkte att vi passar på att ställa någon fråga och dela med oss av någon tips till de som tittar på filmen. Du är ju känd för dina fågelbilder och dela med dig. Några smarta tips som inte man tänker på kanske om man vill börja med det här. Ja, det första man ska tänka på tror jag, det är ju vindriktningen. Mm. Därför att fåglar gör allt mot vinden. Okej. Okay. Och har jag då vinden bakom mig, ja, då vänder de sig mot mig. Alltså det är som flygplan, de landar mot vinden, ja, och de startar mot vinden. Men sen även om sitter och kanske håller på att putsa sig, så gör de ofta det mot vinden för att det är lättare att hålla balansen. Mm. Och även vid parning så gör de det i liksom 90% av fallen mot vinden, för att där står ju honan på en smal gren, sen ska hannen hålla balansen ovanpå. Ja just det, så, ja, men det är som själv, men det är lättare, ja, att hålla balansen i motvinden. Ja. I ett fågeltorn då kan jag inte göra mycket åt det, men är jag ute i naturen så kan jag tänka, men vinden blåser därifrån, jag går runt och försöker komma från det hållet, för då är den vänd åt det hållet. Det är en sån här väldigt bra grundtips. Va? Det är ju tvärtom om man jobbar med rovdjur eller med däggdjur. Mm. Då vill jag inte ha vinden i ryggen, för då känner de av lukten av mig direkt. Då är det kört. Något annat man kan tänka på då? Bakgrunden. Mm. Alltså, lika viktigt som motiv, men det gäller ju ofta all fotografering, men lika viktigt är ju bakgrunden. Och om man till exempel fotograferar fåglar som är på marken eller vadarfåglar. Om jag står med mitt stativ här uppe och fotograferar neråt, då får jag marken bakom fågeln som bakgrund. Och den är nära, den blir skarp. Långa teleobjektiv har ju fördelen att skärpedjupet är jättelitet. Och om jag lägger mig ner, ja, för det första blir jag ju osynlig, jag blir en sten. Ja, jag kan ju inte lura en örn eller en rovfågel, men jag kan lura en vadarfågel. Mm. Så att istället för att ha 30 meter till den, så alltså ofta får jag dem innanför närgränsen. Det blir ett annat problem, ja, men det är mer angenämt. Men det andra är att när jag går ner på marken, då får jag en helt annan bakgrund. Ja. Jag får en bakgrund som är 10 meter bort, eller kanske 2 kilometer bort, och den blir ju helt softad. Och då får man ju fokus på fågeln, för att en bakgrund kan ju ibland förstöra alltså motivet. Mm. Du har jätteintressant motiv, men det är så rörigt i bakgrunden att det tar bort fokus ifrån själva huvudmotivet. Ja, just det. Men hur ska man tänka på när det gäller ljuset och riktningen? Du pratar om vinden, men ljuset då? Alltså normalt så vill man ju inte ha solen i ryggen. Om jag är landskapsfotograf, då vill jag absolut inte ha solen i ryggen. Det blir helt platt landskap. Då vill jag ha det från sidan så jag får skuggor och reliefer. Men med fåglar så är det märkligt att gör jag porträtt, och då tänker jag inte på en fågel i landskap, för då fungerar det med sidljus, men gör jag porträtt av fåglar, då vill jag ha solljuset bakom mig. Inte från sidan, för att ena halvan av fågeln blir ju svart. Ja. Och av någon anledning blir det inte bra. Om jag fotograferar människor kan det bli jättebra. Mm. Det är jättebra med sidljus, men inte fåglar. Eller så vill jag ha ljuset tvärtom, att det ligger bakom, ja, om du var en fågel här, så är det bakom dig, för då lyser ju dina fjädrar upp, då får jag en kontur. Men om jag har motljus så måste jag tänka på en sak, och det är det att jag inte har himlen bakom dig. För att då är den för ljus, då får jag inte den här ljusa siluetten runt om, utan jag måste ha en relativt mörk bakgrund. Så jag måste, och det här handlar ju om att jag hela tiden byter position. Ibland kan det ju handla om att jag bara rör mig några decimeter åt höger, en halvmeter åt höger, och jag får en helt annan bakgrund. Så man ska alltid ha koll på bakgrunden lika mycket som på motivet, va? Där fick vi höra hur man tar lika bra bilder som Brutus på fåglar, eller hur? Du, tack för alla svaren, Brutus. Tack själv. Det var jättekul att komma. Härligt. Tack så mycket. Men det var inte så svårt. För innan han hoppar så liksom går han runt och så börjar han stampa lite här. Och så steg han takten lite där. Bah! Och så hoppar och så ber man. Nu låter han inte riktigt sådär, han har ett ganska taskigt läppet.